mors läger. Åh, vad roligt! Hörde du det där ut? Vår lille ska med donsarna på nyårsläger. Det var ju så jag hämtade hem ho. På nyårsläger med domsarna. Ja, farsan, jag orkar inte med ditt kött. Nej, nej, men du ska se till att få dig en domsare. Nu anmäler vi oss med en gång, tycker jag. Ska vi anmäla oss nu, älskling, lilla vännen? De sa att vi skulle in på fiskebergskyrkan.se. Okej. Okay. Och sen då? Ja, sen skulle vi gå till något barn och ungdom, tror jag, alltså. Ja, här ser jag det. Det är fantastiska grejer med datorerna. Ja. Oh. Och nyårslägret 15-16. Ja, ja, det ser jag. Då går vi in här. Ja, sen vet jag inte vad vi skulle göra. Nej, men, ja, då skriver jag in här då. Personnummer, namn och adress. Abonnego Börjesson, vet vägen. Var den lille Börjesson? Ja. Mailadress, din mailadress. Mailadress, ja. Stor fiskebåt, GG17. Ja, ja, ja. Och så ska vi ha... Med Gmail. Ja, det var din Gmail, ja. Ja. Och så kan jag ditt mobilnummer, för det ska också vara med här. Ja. Mailadress för vårdnadshavare, ska vi ta det in då? Ännustörrefiskebåt.com. Okej. Okay. Och så ska vi ha ditt mobilnummer också här till vårdnadshavare. Kan vi ta ditt då, Abraham? Det är bättre att vi har ditt. Nej, vad skulle jag ha? Ditt mobilnummer. Ja, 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 07. Ja, jag kan det ju bättre. Ja, men det är bra. Fett, vad långsamt du är, morsa. Nej, du talar för långsamt. Jag gör det snabbt nu. Men du är fett långsamt. Ja, allergier, älskling. Ja, jag har ju detta på tå, men det är ingen noga. Nej, jag tror inte vi behöver han med. Han föds ju med den tå. Ja. Vill du hyra snowboard eller sån här tåvent? Skidor. Ja. Då tar vi det. Och hur lång är du? Ja, skolsystern sa i våras att jag var 1,70. 1,70? Nej, du är inte 1,70. Jo, måste, eller fastän han sa det. Eller hon? Jag har inte, du har blivit stor, ja. Han är gammal nu. Ja, jag tänker du med? Ja, han går förbi. Ja, herregud. Är du 15? Ja. Oh, han är lika stor som våra äldste nu. Mesak är ju 20. Jaha. Får han gå med på nyårsläger han också då? Nej, här står det. Först och främst så är det från 7:an till andra året på gymnasiet. Ja. Så han får nog gå med imorgon och plats i så fall. Ja. Ja, kan vi gå vidare någon gång? Absolut. Längden på dig. Nej, vikten är det nu. Oh, förlåt. Vikten på dig då? Ja, 55. Nej, 65. Ja, jag tänkte väl. Ja, jag tänkte, har du inte ätit din kur? Och storlek? 43,5. Mm. Eller en tredjedel om det finns. Ja. Vi kan kolla på den. Ja. Det är ju märkligt att du har fått sådana små fötter. För jag tänker, min farfar och min morfar, de hade ju nog stora fötter. Ja, och så... Uppemot 46. Abraham, nu återgår vi till det här. Övrig information. Vi behöver inte säga någonting om dig, va? Nej, jag är ju inte mörkrädd längre. Nej. Ja. Men vi kan ju säga att du kan bli mörkrädd ibland. Ja, men det är ju tåa då. Ja. Ja, vi skriver upp det. Ja, de får tänka på tåa. Men nu är vi klara, då kan vi trycka där. Nej, vi är inte alls färdiga. Vi är klara. Så, nu har jag skrivit att jag har tåa och så har vi det här. Ja. Hur är det nu? Får den betala något när den anmäler sig? Ja, här står att vi ska betala 500 kronor nu när vi anmäler oss. Sen så ska vi betala resterande kostnader, ska vi se vad det står här, innan 1 december. Ja, det ser man. Ja, är du klara nu? Jag vill inte. Ja, men du ska med och fiska den 4 januari om vi ska betala. Låt han ha lite kul, ja, vi går ju med ut och kör upp igen. Vi går den 4 januari på Fianna, vad humma då? Ja, han är hemma. Ja. Hej då, morsan och farsan. Var försiktig, glöm inte att knäppa hjälmen också, nej, när du kör.